25 elva för en funktion f av x kan derivatans värde uppskattas med följande ändringskod som ni ser här nu då. Vilken är funktionen? Ser ni att jag har den här? Här. Hoppas att ni ser det. Det här är min x egentligen. Och där också är min x. Men alla dessa två, fyra, de ändrar inte sig. Så det betyder att det är inte min x. Så om jag skulle kunna säga så här. F av x är lika med 4 multiplicerat med 2 upphöjt till x subtraherat med x. Skulle jag kunna tänka att den här är min funktion. Och det här är a, b. Ändringskvoten ger derivatans värde då x är lika med a, vilket är a. Så har vi f av a. Men a är, nej, förlåt, vi behöver inte ens räkna. Just det. A måste vara här. Så om ni ser här. Från 2 till 1,99 och så. Så det ska vara a är lika med 2.